paddlar vi in i Vänersborg. I couldn't say where you're going to. I couldn't say what you're gonna do. Just look at the stars on your way. Så här slussar vi kajakerna. Sämsta slussen för kanotister längs Göta älv, och det är vid Lilla Edet. What? Grattis. Du är glupskast i sällskapet. Fartyg bredvid oss små kanotister. Sometimes when I'm feeling really down. Där vill vi inte stöta på, så vi står här och gömmer oss tills den där Stena Line-färjan har passerat. Efter 80 mils paddling så ser vi havet. Det betyder att vi är vid målgången för den här paddlingen. Och flera gånger har vi tänkt att men nu kräver vi folk. Nej, eller nej, klarar ändå, men nu. Vi stannar här.